Du spelar trollet Kotte. Är ni lika varann? Jag tar hand om dem. Vi har väl våra likheter. Ta lite lugnt. Vi delar väl kanske samma naiva syn på världen kanske. Var ska ni då? Vi ska inte leta efter bärnstenen i alla fall. Och är väl lite klumpiga generellt. Det är väl jag också. Kotte! Jag är nog ganska så virrig av mig. Alltså bara så. Ja. Ja. Det är vi ganska, det har vi gemensamt. Okej.